Gatorna här i Gamla stan, de byggdes på en tid då bilen inte fanns. Och det märker vi naturligtvis eftersom många av gatorna också är väldigt smala. De större gatorna, Västerlånggatan och Österlånggatan, där kunde hästdroskor ta sig fram. Och idag har det faktiskt blivit riktigt levande gatubilder, perfekt för turism, fyllda med kaféer, restauranger och små butiker. Enligt mig så är det här vackert. Det är någonting som gör stadskärnan levande. Och idag ska vi prata om någonting som jag tror är framtiden för stadskärnor, nämligen gågator. Det var i tyska Essen under mellankrigstiden som en smal shoppinggata byggdes om till att bli enbart en gågata. Bilar och gående fick inte plats samtidigt. Det här var en lyckad konvertering och flera andra tyska städer följde också efter. Efter andra världskriget, när städerna i Europa skulle byggas upp igen, då tog man det här exemplet och byggde flera andra gågator runt om i Europa. När jag var liten, då tog min familj bilen in till stan och parkerade i ett parkeringshus, för det var i stan som detaljhandeln fanns. Idag skulle jag aldrig göra något liknande. Man skulle möjligen sätta sig på nätet och googla efter samma produkter eller ta sig till ett shoppingcenter utanför stan. Inte i stan, då åker man när man vill gå till café, restauranger, teater eller något liknande. Vi använder stadskärnan idag på ett annat sätt än vi gjorde för bara 30-40 år sedan. Och det här innebär en utmaning. Butiksdöden i innerstan har bara börjat. Internethandel och förortscentrum tar över de stora volymerna av detaljhandeln och butikerna i innerstan stänger. Så vad är stadskärnans framtid? Vad stadskärnan fortfarande kan erbjuda, som inte förorten kan, är attraktiva lägen för besöksnäring och turism. Restauranger, kaféer, teatrar, museum, hotell och små specialbutiker. Och de mest populära platserna för det är vid torg eller gågator. Fördelarna med gågator är många. Framförallt så gynnar det besöksnäringen. Restaurang, hotell och nöjesindustri är arbetskraftsintensiva branscher som skapar många jobb. Samtidigt så höjer gågatorna också fastighetsvärden och områdets sociala status. Gågator innebär också tryggare promenader då trafikolyckor minskar. Samtidigt förbättras luftkvaliteten och buller minskar. Och det är också lättare att anlägga träd och växtlighet för skugga och förbättrad luftkvalitet. Jag tror att framtiden för stadskärnor ligger i besöksnäringen. Städer som kan erbjuda en gångvänlig stad med upplevelser, restauranger och så vidare kommer att attrahera turism. I Bryssel så finns Europas största bilfria område runt Grand Place. Och i London till exempel har vi Covent Garden som få missar. I Köpenhamn finns Ströget och i Helsingfors till exempel Alexandersgatan fram till Snatstorget. Och även Stockholm har ju faktiskt ett ganska fint utbud av gågator. Förutom de många gränderna i Gamla stan är det få turister som missar de långa genomskärande gågatorna Drottninggatan på Norrmalm och Götgatsbacken upp på Södermalm. Stockholms dyraste shoppinggatan Biblioteksgatan är också gågata, men även Särkelgatan, Nybrogatan, Jakobsbergsgatan och södra delen av Grev Turegatan är gågator. På sommaren har även Stockholms stad gjort om populära restauranggator och promenadstråk till sommargågator. Klassiska sådana har varit restauranggatorna Rörstrandsgatan, Swedenborgsgatan och Skånegatan. 2021 var även delar av Gamla Brogatan, Malmöskillnadsgatan, Norra Agnegatan och en kort del av Bergsgatan sommargågator. Även Hornsberg och Kristinebergstrand blev sommargågator. I en tidigare video så talade jag mig varm för en ringled runt Stockholm i form av att de bygger klart östlig förbindelse till exempel. Och syftet skulle vara att minska trängseln inne i stan. För idag har vi genomfartstrafik på Sveavägen och på Klarastransleden och Hornsgatan och så vidare. Mycket på grund av att det inte riktigt finns ett rimligt alternativ för bilister att ta sig från norr till söder. Och jag tror inte på att bara stänga ner gator för biltrafik för att se vad som händer, bara för att forcera bort trafiken. Vi måste ge bilister ett alternativ. Det behöver inte vara gratis att åka bil i Stockholm, men det måste finnas ett tidsmässigt rimligt alternativ. Och då tror jag
att östlig förbindelse skulle kunna vara det som låser upp det dödläget. Det är först då som jag tror vi kan vara lite mer aggressiva i vår omvandling av innerstan och konvertera gator till riktiga gågator, gång- och cykelvänliga gator som är tystare och grönare och lockar till sig turism och besöksnäring. På Norrmalm skulle Gamla Brogatan kunna bli en permanent gågata och ansluta till gågatorna kring Hötorget. Tänk om även Kungsgatan kunde bli gågata. Från Stureplan fylld av restauranger och kaféer förbi Hötorget hela vägen ner till Vasagatan. Restauranggatan och Chansgatan skulle skapa ett genomgående gångområde tillsammans med Sankt Eriksplan och Vasaparken. På Kungsholmen, istället för Bergsgatan och Norra Agnegatan, låt vackra Hantverkargatan bli en paradgata med restauranger på Kungsholmen, från Kungliga lasarettet till Polhemsgatan förbi Kungsholms torg. Och på Södermalm, låt restauranggatan Swedenborgsgatan permanenteras som gågata och ansluta Mariatorget och Medborgarplatsen i ett gångområde. Tänk om även vackra Hornsgatan skulle kunna bli en gågata. Från Slussen och Götgatsbacken hela vägen förbi Mariatorget till Zinkensdamm. Låt även restauranggatan Skånegatan ansluta Götgatan till Nytorget och fortsätta upp i ett promenadspråk från Nytorget längs Nytorgsgatan upp till Katarina kyrka. Skulle vi lyckas med det här, då har vi skapat ett nätverk av trygga, gångvänliga gator i Stockholms innerstad. Gator kantade med vackra byggnader men också sköna naturupplevelser. Det här är en kanonstad för turister. Men också för de som bor där. En stad som inte längre behöver de här parkeringshusen eller sällanköpsbutikerna i innerstan, men som istället anpassar sig för framtiden. Och det svåra är ju inte att stänga av befintliga gator och förbjuda biltrafik, utan det är ju att göra de anpassningar som behövs för att det här ska fungera. Transporter och tjänstefordon och färdtjänst och hantverkare och utryckningsfordon naturligtvis allra mest behöver fortfarande kunna komma fram. Det första jag tror behöver göra, det är att bygga en ringled. Och varför säger jag det så ofta? Titta på Nederländerna. Det är det landet i Europa som cyklar mest av alla. Det är cyklisternas mecka. Och vad kännetecknar städerna i Nederländerna? Om vi kollar på både Amsterdam, Rotterdam, Eindhoven, Utrecht, Groningen, Tilburg, Apeldoorn. Alla har ringleder runt stan för biltrafik och ett extensivt nät av cykelbanor i stan. Det här måste vi också ha i Stockholm. Det andra vi behöver göra, det är naturligtvis att ge det här lite tid. Vi måste konvertera de här gatorna till att börja med till, jag tror det är Nybrogatan som har gångfartsområden, så att butiker och gående kan börja anpassa sig för den här verkligheten. Nummer 3, det tror jag är för de boende i innerstan, så måste vi ha ett mer pålitligt och snabbt stombussnät. Det här möjliggör att många som bor i innerstan inte behöver skaffa bil. Och då behöver vi också färre platser för parkeringsplatser. Och nummer 4, det är bättre uppmärkta och trygga cykelbanor. Allt det här tillsammans, det är en vision jag har för Stockholm, min hemstad. I nästa film, då ska vi titta på något helt annat. Jag tycker nämligen väldigt mycket om siffror också. Och då ska vi titta på hur priser på bostäder samvarierar med avståndet till innerstan. Gillar du siffror kommer gilla den också. Vi ses då.